Fråga nummer tre. Då har vi lite grann om träning. Ehm, ba, ba, ba. Frågan är då... Mer fokus på träning vore också givande. Olika former av träning, inte minst för och nackdelar. Jag tänker till exempel på tung styrketräning mot lättare styrketräning. Långdistanslöpning mot intervall. Promenader av olika längd och tempo, 30 minuter eller 3 timmar. Vad är det som händer i kroppen och lämplig återhämtning, uppladdning som jag faktiskt har pratat om lite kort. Um, och som jag nämnde innan, jag kommer att utöka. Um, men någonting som jag vill bara säga lite snabbt är att um, lägre proteinbehov har vi de som faktiskt utövar större Ja, ja, konditionsövningar, så att säga, som inte har så mycket muskelinriktning, så att säga, mus muskelbyggning på den inriktningen. Och när man då använder större muskelträning, styrketräning, bland annat på gymmet eller så, om du kör det flera gånger i veckan, då kan du behöva lite högre för att få en liten, så nära en optimal. Men vi behöver väldigt låg nivå ändå. Jag personligen tränar ungefär 3-5, kanske 6 gånger i veckan på gymmet och då äter jag mellan 50-80 gram protein, så det är ingen stor mängd. Och om man är då i en läkningsprocess så får man förstås använda sig av den. Den kuren och vänta ut i kroppen är läkt och då kan man ta i stor ganska kraftigt. Så lättare styrketräning är jättebra just i början. I vilket fall, om man inte har styrketräning så mycket, så är lättare styrketräning bra att börja med. det. Man kör många repetitioner. Och lugna promenader. Men för att få då, när man är frisk och friskare, eller så frisk som det bara går, och fungerar någorlunda normalt, då är ju då hård styrketräning det bästa man kan göra för just äldre dagar också och självklart prestation just när man tar i ordentligt när man eh, tränar. Och det kommer förstås mera. Jag, kommer, jag kan gå igenom faktiskt eh, lite grann och sådana saker, om just eh, längd och tempo och lite sådana saker. Men just kostmässigt så behöver ni så jättemycket proteiner just vid Just vetenskapligt sett så behöver man inte så extremt hög med protein. Så. Jag tycker träning är jättekul att hålla på med. Jag har inte testat på så himla mycket. Jag har mest gymmat ända sedan i gymnasiet, lite smått. Sen från och till. Och min krons har ju då kommit i vägen och jag är tvungen att sluta. Och jag har från att bara väga 70 kg så har jag vägt 50 kg och från 60 kilo upp till 80 kilo. Så det har varierat väldigt mycket för mig just. Och det bästa just, just med träning är ju att du ska hålla dig frisk och hålla återhämtningen så snabb som möjligt så du kan återgå till träning så fort du bara kan. Och då får du ju bättre resultat och du mår bättre och du lever bättre om du väljer rätt mat, du är, väljer rätt mängd med sömn, du väljer rätt mängd med solljus och så vidare. Och så vidare. Så jag kommer att komma igenom det bästa om just det. Och kanske lite mer specifik om olika övningar som är bra att göra. Yes, det var den. Sen har vi fråga nummer fyra om lite selen och natrium, omega 6 och lite sådana saker.